Hej, jag heter Sam Dam Spicy. Jag är 86 år och jag gillar att kolla på MMA på TV. När jag inte kollar på MMA så brukar jag vandra i skogen i en minut. Och mina egenskaper är att jag är tråkig, aggressiv, lat, elegant och gullig. Jag kommer från Turkiet. Jag har 2 barn och 6 barnbarn. Jag har 1 syskon och en bror som heter Janis. Nej, en bror som heter Janis och det är syskonet. Jag är ovän med mitt barnbarn Jafar. Han är elak. Mina vänner kallar mig Gogo. Jag gillar att kolla på filmer.